så kommer jag väl där med hoppen bara. I will rend your souls! I will enjoy wrenching the sin from you. Fuck it. Destruction reigns! Jag vill faktiskt ta ut dem där med strecken måste vara så stor. Det är som jag aldrig liksom står rätt. Vad hände det? Det är inga alls, eller? Det är inga. Nej. Jag är sådär på nästa... på sista, menar jag. Vad pratar vi om nu? Ja, precis. Du måste tomta den här, by the way. Ja, jag blev... sorry, jag blev helt från att jag inte hade alls. Destruction reigns! Soka. Jag låter ta det där. Kommer här. Your fates are linked! Era, mark it. Destruction reigns. Suki suki. Panther. The ground shatters. Min big week så typ slut från Petra. Det är hemligheten, den funkar aldrig. Valen har den här. Jag hade att vi håller våran turtle till den borta liksom. Soka. Ja. Med Sims här så ni kan ha ringen om ni vill. Oh ja, ja. Right. Your fates are linked! I will crush your heart. Vi lär, nej, nej. Vi ska inte byta på det. Det går typ där det. Ja. Kan vara lite sen. Ja, det här var sen. Jag var ju så jävla fasta på det förut. The ground shatters. Vi får fucka mindfuckade så alltså. Ja, de 5 sekunder. Jag tar på den här. Med Freedom Buzz. Har den här. Your sin's torment will last forever! Your anima is mine. Soka. Sins kommer här. Your sins torment will last forever. Okay. Nice road. Round it. Jag kan ta in The ground shatters. Det kommer alltså. Ja, det var. Har vi Freedom på Berghäll? Eller Tiger Slust? Snyggt. Sin consumes your heart. Det bounces ner eller? Ja, det borde komma. Var med på Sin som kommer när som helst nu. Hantera den här fint. Kan vi segla till Sjöndalen. Catastrophic! Vill vi dra här? There is no redemption for your sins! Vill ni dra så är det dumt. Det är mycket. Vi går nu. Snyggt, grabbar. Flott här. Soka nu. Catastrophic! Ska vi ignorera.
Det är bara boss. Hjälp. In och ställer bra. Byn upp eller? Om vi kan. Lasp eller? Tecken på någonting. Tack. Ha den läggen sen när du har. Andra kring, andra ställ. Tracer is scum! Don't stay, boys. Se, vi kan ta en boss igen. Jag måste ta boss. Jag är dött. Resa. Jag har ingen trapp på skall. Jag har nästa skall. Scramble. There is no redemption for your sins. Marcus har jättelång port. Gå och trycka till Carl och fixa en boss. Nej, jag kan Heart Wild Taunta det. Eller kan du taunta Spectre? Brön boss. Vill du ha Scramble bara? Hearts bound by darkness. Hoppa allt ni har. Sire! Jag blir död. Okej, okay. Att vi speedrunner de där tre sista orbsen, alltså, fan vad skönt. Ja, det var riktigt bra, alltså. Det var snyggt. Vad? Jag har så jävla stressad när jag fick den. Klappa axeln där, Oskar och Lennart, alltså.